Okej, nu ska vi göra degen då. Mm. Och jag vill bara säga, börja med att säga att för mig, det som jag tycker är lite svårt, det är att jag har förstått att man, ju mer vatten man har, ju bättre blir slutprodukten. Det blir liksom en fluffigare och mjukare liksom pizza. Det blir en annan typ av pizza. Ja. Har du mindre vatten, är det lite krispigare. Har du jättemycket vatten, då blir det liksom jättefluffigt. Och... ja, nästan så här surdegsaktigt liksom. Ja, kan man säga. Ja. Där har man ju, surdegs bak brukar man ha ganska mycket vatten ja. I degen. Nej, men, och det som är svårt då tycker jag, det är att liksom degen blir svårarbetad. Jag tycker att det fastnar överallt. Jag får liksom inte det här. Och så har jag förstått att man ska liksom förstå gluten och varför gluten är viktigt. Så jag tänker så här, berätta gärna mer än för lite om hur man ska tänka. Liksom. Vad behöver jag för att sätta en deg till att börja med då? Ja, men du behöver ett bra mjöl. Ett bra mjöl, yes. Det funkar med sämre mjöl, alltså typ vanligt vetemjöl. Men då får du gå ner lite i vattenhalt. Ja. Okej, sämre mjöl, lägre vatten. Mindre vatten. Mm. Är det för att mjölet inte tar upp vattnet lika bra? Ja, det är svagare. Det är svagare, okej. Det är sämre gluten i. Mm. Men sen har det också med en vanlig sak att göra. Just det. Om du, första gången man bakar surdegsbröd till exempel så känns det ju bara som kladd. Ja, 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 visst. Ja. Ja. Det finns ju lite tricks man kan göra också. Ja. För att få det mer lätthanterligt. Just det. Typ, du kan kyla degen lite. Om, som nu, en sommardag. Idag är det inte jättevarmt. Men om degen är 25 grader. Det är jättestor skillnad. Mot om den kanske är 20. Okay. På att hantera. Just det. Då kan man fuska lite. Stoppa in kylen lite snabbt. En halvtimme innan bak. Och lite sånt där. Okay, okay. Bra tips. Men okej. Okay. Bra mjöl. Och då... typ 00, säger jag rätt då. Mm. Typ kontra ett vanligt vetemjöl, bakmjöl liksom. Varför ska man ha något som heter typ 00? Alltså typ 00 är egentligen gradering på hur lite av vetekliet som är kvar. Okay. Som du tänker typ 1 till exempel, det är ett grövre mjöl. Typ 2 är ännu grövre. Okay. Så det har egentligen inte med hur starkt mjölet är. Nej. Utan det är hur mycket skaldelar man har kvar. Vid själva malningsprocessen? Ja, eller liksom. Exakt. Okay, okay. I andra länder, då kallar de det typ T500. Och ju högre T, desto grövre mjöl. Okay. Och det handlar om hur mycket askhalt det är i mjölet, så att säga. Det finns en liten mätning på det där. Okay. Där man behåller liksom själva... man kollar hur mycket aska som är kvar eller... något åt det hållet. Just det, jag förstår. Mm. Men när man gör pizza så är det typ 00 som man rekommenderar, eller? Ja, typ 0 funkar också. Ja. Det gör det. Kan man köpa det här i affären och sådär? Ja, det börjar komma. Ja. Så man kan... Den här köpte jag på Ica. Ja. Det finns ju sämre och det finns bättre. Typ 0. Bara för att det står typ 00 behöver inte vara jättebra. Nej, jag det fattar. Finns vissa sorter jag inte gillar och vissa är bättre. Och sen kör jag också en del typ på noll. Ja, just det. Men det som vi inte gör här i Sverige är att vi... ofta graderar vi det efter också proteinhalt i mjölet. Då brukar man säga, ja men mycket protein, det är ett starkt mjöl. Mm. Men italienarna, de kallar det W och sen så ett nummer. Så liksom W400 till exempel, det är jättestarkt. Det är nästan för starkt för pizza. Okay. Och W200, då är det väldigt svagt. Då kanske det är bättre för ja, men kanske krispiga kakor eller... Ja, jag fattar. Ja. Det finns mycket. Det finns mycket, men, ja. Men okej. Okay. Bra, okej. Okay, så då har du ett mjöl här som vi ska använda. Mm. Och sen vatten. Mm. Och jäst. Och vad heter det? Mer vatten, högre hydrering. Mm. Man utgår ifrån, man kallar det baker's percentage. Ja. Och då utgår man ifrån mjölet. Mjölet är 100%. Ja. Så om du har 1000 gram mjöl, ja, och så har du 500 gram vatten. Då kallar du 50% hydrering. Just det. Och ju mer vatten i degen, som vi sa innan,
desto svårare att hantera, men det blir en fluffigare slutprodukt. Ja, just det. Okej, okay. Och vad skulle du nu, okej, okay, om jag ska göra det här imorgon, jag vill inte misslyckas, vad skulle du säga är en bra hydrering? 63%. 63%? Ja, det tycker jag är lite så här gillande, det funkar bra. Det blir inte för torrt, men det är lätt att hantera. Okay. Och det är den delen jag tänkte vi ska göra idag. Okay. 63%, jag gick grundskola, jag gick gymnasium. Jag är kanske inte världens bästa matematiker. Hur har jag koll på att jag har 63%? Ratio. Om vi kör 1 kilo mjöl, då är det 630 gram vatten. 630 gram vatten. Och det är därför du har en våg här nu? Ja. Okej. Okay. För... Vi säger, men det är lättare att köra med deciliter och milliliter, men 1 deciliter mjöl kan väga allt mellan 60 gram och 80 gram. Men det där är en nyckel, eller hur? För att det kan bli jättefel om man följer ett recept. Ja, ja. Och då, vissa går ju på känsla. Många pizzaioli i Italien gör ju det och känner. För det är också lite dagsform. Om mjölet är väldigt färskt, då kan man inte ha lika mycket vatten i degen. Nej. Då blir det lite slappare. Och även hur varmt det är, luftfuktighet, allt sånt där. Men man behöver inte strula många faktorer. Ja. Men kör man... Man får ju köra in sig på ett mjöl, helt enkelt. Just det. Det här till exempel vet jag suger väldigt mycket vatten. Ja. Så vid 63% är det väldigt lätt att hantera. Ja. Men alltså vissa kan vara lite slappare vid 63. Just det. Sen när man liksom känner att det här var för lätt och nu vill jag... jobbar med vidare, då kan man gå upp lite 66. Ja. 68 tycker jag är ganska så här gyllene om man vill ha fluffig pizza. Alltså jättefluffig pizza, men ändå hanterbart. Fattar. Men det är en vanlig sak. Fattar. Det är det. Okej. Okay. Och så färsk jäst, det är ju häftigt. För det är liksom på något sätt, jag har hört att man ska ha torr jäst, man ska göra någon surdegsbas. Mm. Men det funkar lika bra med vanlig... Mm. Jag tycker nästan det funkar bättre. Ja, okay. Det är många som köper italiensk torrjäst och får jättedåligt resultat. Okay. För att de ska aktiveras, de kan inte kylas. De... Ja. Vi är väldigt bortskämda här i Sverige med bra jäst. Okay. Det är vi faktiskt. Ja. I andra länder finns ju bara torrjäst. Ja, visst. Ja, det är fantastiskt bra. Och jag ser att den här är röd och det finns ju en blå också. Mm. Är inte det här sötebröd? Jo. Okej. Okay. Är det en tillfällighet eller är det du kör? Ja, det är det jag kör. Det är det du kör, okej. Okay. Ja. För jag tänker att pizzadeg är ju inte sötebröd. Nej. Båda funkar lika bra. Ja. Jag har kört på den, jag tycker den är bra. Enligt vissa är det lite andra jästbakterier i, som funkar bättre för långa jäsningar och sånt. Jag tror mest det är känslan för mig. Det är känslan, ja. Jag kör den. Vet du vad jag tänkte? Jag tänkte, finns det socker här som påverkar jäsprocessen? Det fick jag för mig att det kanske skulle kunna vara. Men okej, okay. Ja, jag fattar. Okay. Ingen socker i degen. Inga olja heller. Nej, nej. Vi använder ju vågen här idag för att få ihop de här 63%. Hur är det här på känsla eller ska man väga det här också? Nej, jästen är jätteviktig att väga. Okej. Okay. För att få rätt. För det nästan, som jag har märkt, det viktigaste är tajmingen av degen. Så att den inte är överjäst eller underjäst. Ja. Och även, det har lite med när du, man jäser ju ungefär halva tiden i bulk, alltså i stor klump. Ja. Och sen gör man bollar av det. Ja. Och beroende på hur mycket det har jäst i bulk så får man lite olika resultat. Mm. Okej, okay. Så det är viktigt att man vet hur mycket jäst man ska ha i då. Mm. Och den får man även justera. Om det är jättevarmt ute, då måste du ta mindre jäst. Just det, för att det inte ska jäsa för fort. Typ. Ja. Och typ på vintern är det lite kallare inne och sånt där, då tar det lite mer. Ja, just det. Okej, men vi kör igång och så... Kör 0,2 gram jäst. Ungefär sådär. Det är bra. Och sen så tänker jag, vi ska köra 63%. Mm. Hur mycket vatten ska vi ha då på 1 kilo mjöl? 630 gram. Yes. Då kör vi i det här. Klarar man sig utan en våg? Nej, jag tycker inte det. Nej. Där har vi 630. Sen ska vi ha 28 gram salt.
Ja, du har saltet på en gång? Mm. Okej. Okay. När jag kör i blandare, ja, då häller jag i saltet senare. Ja. Jag har hört rykten om att glutentrådarna har svårare att förenas med salt i början. Det blir bättre, men jästen kan dö om du har dålig jäst. Men som jag sa innan så har vi jävligt fin jäst. Ja, det är inga konstigheter. Den klarar sig. Men du ska ju inte låta det ligga liksom i en timme. Nej. Det går inte. Vi häller i 28 gram salt. Sen löser vi upp saltet. Det går lika bra med vanligt salt. Det är ingen direkt skillnad. Här är ett italienskt havssalt som jag kör. Men det funkar precis lika bra med vanligt salt. Det som kan vara jobbigt om man kör så här rosa Himalaya salt är att det är svårt att lösa upp det. Okej. Okay. Det är ju ganska mycket salt faktiskt för att... Det är det faktiskt. Ja. Det är i 2,8% salt. Medan när man gör typ bröd kanske det är max 2%. Ja, ja visst. Ja, man blir lite törstig när man käkar pizza. Mm, ja, men så är det. Så. Tycker jag det är bra. Sen kan vi dra i jästen. Sen smälter vi. Så här. Jag utgår ifrån att det här är 1 kilo nu. Jag har faktiskt provvägt det här förut. Hoppa upp här. Sen, man kan köra i maskin. Jag tänker att vi kör för hand. Och då ska vi använda en sån här vila-vika-metod. Där vi egentligen bara löser upp allt mjöl i vattnet tills det inte finns några klumpar kvar. Sen ska vi låta den vila i 15-20 minuter brukar bli bra. Så nu formas knappt något gluten här i början. Gluten formas ju antingen om man kör, man kan göra det mekaniskt, alltså via med en maskin, eller med tid. Kan man göra. Och den här degen är tänkt att ligga i 24 timmar totalt ungefär. Och då kommer tillräckligt med gluten ha formats. Här kommer en fråga. Mm. När du formar bollarna, mm, har du någon tanke på hur stora bollarna ska vara? Mm. Och i så fall, liksom, vad, om vi tänker så här, om jag går till en pizzeria. Mm. Den storleken, hur många gram är det? Liksom? Det beror på vad för pizzeria. Sant. Den generella pizzerian. Nej, men en... 260 grams boll ungefär bör du kunna få en 32-33 centimeters pizza på. Ska du göra lite mindre pizzor, typ på 30 centimeter, då kan man gå ner lite storlek. Vissa gör ju jättestora bollar och lämnar jättemycket deg i kanten för att det ska se fluffigt ut. Men det är inte, då blir det degigt. Just det. Men något sånt där. Ser jättebra ut. Tänker jag. Ja. Då ser vi, det är inget gluten här alls. Alltså det är bara en... Och det du menar då, när den får vila så kommer glutentrådarna... Mm. Okej. Okay. Då kommer liksom, mjölet kommer suga åt sig vattnet. Just det. Så kommer det... Kommer vi se sen när vi viker den. Mm. Vad som händer. Häftigt. Nu måste vi täcka degen. Ja. Vi kan ta en tallrik där. Och så låter den vila i 20 minuter eller något. Ja. Bra. Nu ska vi vika degen. Mm.
Den var inte slät överhuvudtaget innan, den var ju ganska ruffig. Ja. Så nu ska vi vika den, spänna, dra ut glutentrådarna och spänna ihop det. Och det får man göra två gånger kanske, två eller tre. Okej. Okay. Och det här är också för hand, eller? Ja, beroende på vad man har för mjöl och omständigheter. Just det. Så det är inte jättesvårt. Du ser att egentligen tar du bara degen. Jag brukar mosa ihop det lite så här. Ja. Men du, vilken skillnad. Mm. För bara en liten stund sen så kunde du lyfta ut degen. Och nu är den typ elastisk. Precis, jag brukar mosa ihop lite så här. Inte helt slät än. Nej. Så nu egentligen så... Du rotade runt lite liksom. Mm. Spänner upp den liksom så här. Mm. Jag ska inte hålla på för mycket heller. Nej. Lagom. Lagom. Lagom är bäst. Så ställer vi tillbaka den här. Och så får den vila. 10 minuter kanske. Ja. Då slappnar den av igen. Och sen upprepar vi det här. 2 gånger till. Okej. Okay. Häftigt. Vikning 3. Ja, vi mosade ihop allting. Sen vek vi en gång. Ja, just det. Så nu, ja. Ja. Så nu ser den ut så här. Ja. Det är jättestor skillnad. Nu får man vara lite försiktigare. Ja. Man vill inte att den spricker för mycket. Nej. Så det är egentligen bara att... Ja, just det. Vad heter det? Fold and... Slap and fold. Slap and fold, ja. Titta så fint. Här ser man ju verkligen hur den har en ytspänning här. Mm, den börjar bli. Jag skulle säga en eller två gånger till. Ja, sen är vi där. Ja. Yes, då har det gått 10 minuter, en kvart till. Tredje vikningen. Man ser att den har flyttat ut lite. Lite mer avslappnat. Då får man känna. Ja, men det här känns. Jag tror att den är. Det räcker nog att göra en gång till bara. Så nu ser man att den är. Mycket slätare. Så nu. Det är liksom. Nu är det stum, ser du. Den här låter vi nu vila i 8-10 timmar. Ja. I rumstempererat. Mm. Gärna ej över 21 grader. Just det. Om man är mycket varmare, då måste man gå ner lite mer i jäst. Just det. Och då har jag en deg som jag förberedde. Den ser ut så där. Den har gått i 10 timmar. Mm. Då ser jag, den har flyttat ut mycket mer än den andra. Den här är ju, den kommer bli så. Och just det. Det ska vi göra bollar av. Just det. Och när du säger bollar så är det liksom på något sätt pizzan som ska bakas ut sen. Ja, precis. Så vi formar bollar. Mm. På 1 kilo mjöl brukar det bli 6 stycken 260 grams bollar ungefär. Då blir det ganska stora. Så det är lite viktigt på något sätt att man har en våg och man tänker till kring det här. Precis. Mm. Om du gör mindre pizza kanske på 230 gram så brukar det bli en till. Just det. Så det ska vi göra. Du kan öppna... Vi kan använda det här mjölet. Semola. Rimacinata. Det är dubbelmalt durumvete. Ja, just det. Men det här är lite intressant. Så nu väljer man att använda ett annat typ av mjöl. Mm. Och varför gör man det då? I det här stadiet behöver du inte göra det. Ja. Men det här är lite liksom mer som rullgrus. Så det blir lite lättare att... I det här stadiet kan du också... Du kan olja in händerna. Ja, exakt. Olivolja eller lite. Ja, just det. Men du får inte överdriva det här. Nej. Sen lagom. Ut degen. Här är viktigt att nu har haft en tallrik på. Det har torkat lite. Det är inte hela världen just nu. Det är viktigt att upp hela tiden. Så att du inte börjar vika ihop bollar av det här. Nej, just det. Utan,
Som det här är bra. Sen. Okay. Spackelspade. Spackelspade. Ja, perfekt. Använda nu. Så kan vi ju. Då vill vi ha 260 grams bollar. 260. Ja. 260-270. Ja. Min pizzaspade är 36 cm. Så om vi drar ut den hela vägen på 260 gram. Det är lite svårt, men får du till det bra. Okej. Det blir, känns mycket luftigare om du får en större pizza. Men du kan äta den liksom utan att känna mycket, att du behöver kräkas liksom. Ja. Nu får man ju försöka ha lite känsla. Det här blir. Det 64, det är bra. Vi delar upp den här. Så. Då har vi delat upp den. Mm. En sak jag glömde säga också, ja, var ju att i bulkfasen så vill du inte att den jäser för mycket. Nej. Den ska precis ha börjat att jäsa. Just det. Alltså precis. För vissa jäser liksom jättemycket och sen bollar de. Då kommer du få en väldigt prickig pizza. Ja, just det. Brända just det. Så. Då ska vi ha bollar av de här. Ja. Jag brukar lägga dem i lådor eller i burkar. Så att de får ligga en och en. Typ så här. Det som är smidigt då är ju att alla blir ju samma form. De blir runda, de flyter inte ut åt alla håll. Så det är tråkigt om man gör en pizza och lägger i en ugnsform och sen är alla bara flyter ihop med varandra och så får det inte ut det. Ja, visst. Då har du ju sabbat. De här rekommenderar jag att smörj med lite olivolja. Just det, så att de inte fastnar. Men inte för mycket. Nej. Bara väldigt lite. Just det. Och sen tar du då upp. Här ser du att här är ju där vi skar. Mm. Här är ju upp. Samma där. Ja, just det. Då. Nu är det ju lite stretchigt. Tror jag. Och sen så. Okej, okay, det är man ju bara ihop ungefär den. Som du gjorde när du gjorde de andra. Ja, sen brukar jag göra så. Så nu känner jag att den börjar få lite spänst i sig. Ja, just det. Och sen trycker jag den genom fingrarna så där. Just det. Och på så sätt så får du. Så har vi en bra boll. Ja. Jag ska prova här. Snyggt! Och den här degen är inte jättekladdig. Nej. Har du en deg med mycket mer vatten i, då rekommenderar jag att olja in händerna. Just det. I olivolja. Just det. Då gör vi ju bollarna då. Och här bestämmer man lite om. Det är ju sån sak man lär sig. Att ja. Med vissa degar vet jag liksom. Men det här, om jag bollar jättehårt nu. Ja. Då kommer den bli för stark när jag ska baka ut den. Just det. Så då kan man bolla lite lösare. Alltså jag älskar ju hur man ser att det finns luft här. Och jag antar att det är gasbildning. Mm. Från gästen. Men den stannar kvar liksom på något sätt. Mm. Då har du ju bra gluten. Ja, det är stark gluten liksom. Mm. Sen lägger vi dem. Vill du ha lite olivolja då eller? Kör du vad som helst då? Vill du ha något billigare då eller? Egentligen kör jag ju billigare. Nu har du det här bara. Ska jag droppa lite i handen här nu? Vill du ha? Ja. Oj, förlåt. Så det är liksom en sån. Ja, visst. Och sen är det bara att så att det blir ett tunt liksom lager. Det blir lite lättare att få ut dem ur burken då. Sen tar vi de här. De får jäsa i 21 grader i 12-14 timmar till. Just det. Totalt blir det ungefär 24 timmar. Det beror lite på också hur snabbt det går. De kommer flytta ut. Sen kommer de börja växa. Och då vill du att de
nästan dubbla sig i storlek. Inte riktigt. Om du låter det gå för mycket, då kommer det bli väldigt, kommer vara svårare att baka ut. Mm. Sen kommer det vara väldigt mycket luftbubblor som kommer brännas i ugnen. Mm. Du får inte lika fin färg. Och, ja, just det. Och den här timingen är jätteviktig. Just det. Om du märker, det är ju bra att man går och kollar sin deg. Liksom. För när du har dem i de här, då ser du ju mer vad som händer. Ja, visst. Och då är det ju bra att, om du märker att det går alldeles för fort, ställ dem kallare. Just det. Om de är klara typ 2-3 timmar innan bak, ja, då kan du ställa in dem i kylen. Just då det. Pausar du fermenteringen. Ja, precis. Men jag rekommenderar inte att köra i kyl för länge. Nej. För att jag tycker att degen blir sämre. Den blir lite köldskadad. Den blir, den kan bli väldigt vit och svartprickig. Just det. Vissa vill ha den lucken. Mm. Jag gillar inte det.